Idag ska vi kolla på de roligaste ögonblicken i fotbollsvärlden. Videon är drygt 7 månader gammal, så vi hoppas att det är bra klipp, roliga klipp. Vi kollar. Förlåt? Danko Højbjerg. De är bara på Gidra, eller? Och domaren håller på. Vad är det för hemsk låt just nu? Cole Palmer, vad är det här? Nej, vet du vad? Ah, det är Mauk Payday. Jag måste göra så här. Vad är det för jävla idiotlåt? Han fick väl gult där, va? Mauk Payday, vad gör han? Det är klart att det är gult kort det där. Även fast det är lite inbytt. Okej, okay, sån här klipp är roliga att kolla på. Nej, han ramlar på skylten. Nej, ah, han sprang in i stolpen. Aj, fy fan. Vilken bula. Vilken kung. Varför kan man få rött för det där? Vilken kung. Nej, han tappade byxorna. Nej. Townsend. Nej. Förlåt? Ja, det var nära. Det gick nästan på mål. Oj. Satan, vad snabb. Oh. Vad är det som är kul här då? Helvete vad snabb han var alltså. Affiff, är inte det? Nej, jo. Affiff tror jag. Vad har han nu? Ah, det är magi, okej. Snyggt. Aj, Bruno. Och så blir det mål han kommer fira nu eller? Nej. Nej. Det värsta med alla filmningar är ju att fotbollsspelare filmar ju väldigt mycket för att ofta så tjänar de på det. Det är så otroligt tråkigt, men förlåt. Vad är det med... Okej. Okay. Är de satt sig på planen? Vad gör Richarlison där? Hallå? Nej. Det där är ju riggat. Han är ju, aj, matchfixning för fan. Det där, vad fan. Det må vara australienska ligan, men vad fan. På grund av den här situationen. Jag drar in han på planen. Botafogo, är det inte det? Nej, i Brasilien. Vad händer? Vad sker? Okej. Okay. What? Ur balans, frågetecken? Fuck. Ah, just det, jag kommer ihåg det där. Allison. Här är anledningen varför Klopp slutade. Nej. Minns det där, ja. Men det ska bli intressant att veta hur Titte Strid kommer vara i år, alltså. Ja. Breakdance. Oh, no room for racism this weekend. Vem var det, Højlund? Used to Rasmus Højlund on that occasion, but he does eventually to kill this now. Palmer. Hey, jag glömt bort allt sånt här. Broja. The player to meet it, and somehow it is not 3-0. Alltså hur missar man? Det expected goals 0 i 99 där typ.
Jag gillar Martin Ødegaard. Det är en spelare jag tycker om faktiskt. Aj, förlåt. Aha, när man inte är beredd på det heller. Stora Adebayo kommer in och smäller ner dunk typ. Är det inte dunk? Det kan också ont. Oj, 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 oj. Fy fan, fy fan. Sitter Chelsea igen. Ah, det där var inte det bästa han gjort, Haaland. Nej! Nej! Det är egentligen bara Premier League där nästan. Förlåt, Werner. Det kan jag åka igen. Walker is still down for Manchester City. I think it was the way he landed. Okay. Nej, det är självmål. Nej, det är ett fan. Ja, det är kul. Ja, ah, vilket självmål. Nej, Diego Silva. Jaha, okej. Ah, sånt där händer ju. Men nu man ser hans röv, eller? Trent. Japp. Snälla, se att han gjorde assist. Ja, han gjorde ju det där. Gud, vad uselt försvarsspel. Han måste göra det med flit nästan. Vad fan? Oj, det var ju rak vänster i ansiktet. Såg det ut som. Är det ett fan? Vad gör han där? Och spelarna stod bara garva åt honom också. Aj, David Luiz. Rakt i ansiktet också. Aj, fy fan vad ont. Tok offside ju. Nu tar han offside. Vad fan. Nej. Nej.
What the fuck? Varför tar de linje? Jaha, men varför tar de på honom för? Nej, det gör de inte alls. Vad dum jag är. Offside där. Den där ska vara lite längre, inte eller med. Okej, okay. Nej, jag var dum.
Bra video alltså, bra video. Tråkigt att det bara var väldigt mycket Premier League, men jag tyckte det var kul i alla fall. Hoppas ni också tyckte det, för jag vill reagera på saker som inte bara är allsvenskan och svenska saker, utan lite mer över hela världen också vill jag reagera på. Och hoppas att ni tycker det är kul med reaktionsvideos. Lämna gärna en like, för det uppskattar jag väldigt mycket. Och är du ny får gärna prenumerera. Så syns vi annars imorgon med en ny reaktionsvideo, tror jag.